Allt sker på några minuter. Det är maj 2018 på Stadshotellet i Lidköping, ett landsortshotell från 1800-talet på Västgötaslätten, vid Lidans mynning mot Vänern. Någon lämnar över en liten påse till en man i 20-årsåldern. Han rullar ihop en sedel, sniffar i sig innehållet och ger sig sedan ut i vimlet på hotellets nattklubbskväll. En stund senare, vid 2-tiden på natten, är han gripen och sitter framför en polisman i ett förhörsrum på polishuset i Lidköping. Snabbt står det klart för polismannen att pulvret i påsen är kokain. Det står också klart att den unge mannen i förhörsrummet, tidigare ostraffad, inte tillhör det vanliga klientelet av missbrukare. Under det senaste året har flera liknande kokaingripanden skett i Skaraborg. En ung man grips för kokainköp i Lidköping. Två unga män köper narkotika inne på krogen Pitchers toalett i Lidköping. En man grips på Mickes pub i Skövde, en ung kvinna utanför en annan krog i samma stad. Samtliga gripna är personer i medelklassen med fasta anställningar och ordnade liv. I flera fall handlar det om tidigare ostraffade unga män, som testat kokain för första gången. Kokainet sprider sig nu över landet. Tiden som kändisprov på Stureplan är historia, och det rapporteras om allt fler kokainbeslag i små och mellanstora städer. Används av nya grupper. Steve Almar, strategisk analytiker på underrättelseenheten vid NOA, nationella operativa avdelningen. Tidigare har det varit mer av ett storstadsfenomen, men nu har det börjat förekomma mer brett och inom nya grupper, säger han. Polisområde Skaraborg, som ansvarar för 15 kommuner mellan Vänern och Vättern, har sedan början av 2017 slagit larm om allt fler kokainbeslag. Expressens kartläggning av polisutredningar och domar under det senaste året visar hur kokainhandeln blivit allt mer öppen i området. I flera fall har drogerna sålts på krogtoaletter, bland annat på krogar i Lidköping och Skövde samt på stadshotellen i Mariestad och Lidköping. Det tycks ha blivit något av en partydrog här, men förekommer även i utredningar kring våldsbrott och kriminella nätverk, säger Lars Johansson, chef vid polisens enhet för grova brott i Skövde. Christian Fock, inspektör som jobbat med flera narkotikautredningar inom polisområdet Skaraborg. Tidigare skedde försäljningen kanske i en bil eller lägenhet. Det är en ny bild nu att de är så här vågade och tar med sig narkotikan för försäljning inne på krogar. Plötsligt blir man erbjuden och det ligger framför en. Man har pengarna på fickan och tänker att jag provar väl. Den bilden bekräftas också i förhör där tidigare ostraffade män, som gripits på krogar i Skaraborg, vittnar om att det är första gången de är i kontakt med polisen, och hur de köpt drogerna på krogtoaletter. Jag sprang på en kille på toaletten som erbjöd en lina kokain, säger en man i 20-årsåldern som greps på Stadshotellet i Lidköping. Jag köpte en påse för 1000 kronor på påskafton inne på en krog. Jag minns inte vem jag köpte av, jag var väldigt berusad, säger en man i 25-årsåldern. Jag har aldrig testat förut och köpte av en kille inne på krogen. Jag betalade några hundralappar, säger en annan man i 25-årsåldern. Kopplingar till kriminella nätverk. Polisen kopplar handeln för lokala kriminella nätverk. De köper in kokain till den lokala marknaden via dolda kanaler på internet eller genom etablerade och gängrelaterade narkotikanätverk i storstadsområdena. I december 2017 slog polisen till mot MC-klubben Verdi och MC Skara, som är en officiell underavdelning till Bandidos. Polisen hade spanat mot personer kring klubben i flera månader och fått uppgifter om omfattande kokainhandel. Under spaningen dokumenterades bland annat ett presidentmöte, där Bandidos högsta chefer samlades i Vara, och spanarna följde Verdi och MCs president på förmodade narkotikamöten i Jönköping och Göteborg. 6 personer fick senare fängelse, en dom som överklagats i mellan 1 år och 2 månader och 3 år och 6 månader. Ledaren för Verdi och MC Skara var den som fick det högsta straffet. Enligt åklagaren hade man sålt 170 gram kokain under en begränsad period och 60 gram beslagtogs. I oktober 2016 slog polisen också till mot en liga som bedrivit omfattande kokainhandel i Skaraborgsområdet.
Hos den 35-årige huvudmannen, en lokal företagare, beslagtogs en Breitling-klocka för 130 000 kronor, en guldhalskedja värd 225 000 kronor och en sportbil, Audi R8 FSI Spider Quattro, köpt för 800 000 kronor. Men de två krossade kokainnätverken innebar inte slutet på handeln i Skaraborg. Det vi ser över tid är att när man tar bort stora aktörer tar det inte många veckor förrän det är nya namn som kliver in och tar över ledarpinnen. Då ser andra chansen att göra pengar på det, säger Christian Fock på Skaraborgspolisen. Det är tråkigt för det vi ser är hur kokainet nu kryper ner i åldrarna. Det är allt oftare vanliga ungdomar som inte ens har åldern inne för att gå på krogen som testas positivt för kokain och måste krossas. Narkotikahandeln drar också en rak linje mellan kokainköp på Västgötaslätten och gängskjutningar i storstadsområden. Knarket är bränslet i det kriminella maskineriet och de narkotikasäljande storstadsgängen tjänar stora pengar på vidareförsäljning till lokala nätverk runt om i Sverige. Narkotikahandeln är generellt sett väldigt lukrativ och håller igång annan kriminell verksamhet. Skjutningar i förorten handlar ofta om konkurrens om narkotikamarknader, säger Stue Albonoa. Morgan Johansson, justitieminister, S, går på samma linje och hänvisar till att fler övervakningskameror är metoden för att få stopp på försäljningen. Mycket av gängkriminaliteten härrör från narkotikatrafiken och handeln. Vi kan inte tillåta öppen försäljning av narkotika i Sverige, därför sätter vi in fler övervakningskameror än någonsin tidigare. Han menar att det finns ett klassperspektiv på kokainhandeln där ungdomar från välbärgade familjer håller liv i narkotikatrafiken, som i sin tur leder till gängskjutningar och konflikter. När Brottsförebyggande rådet gjorde en utvärdering förra året var det främst i Täby och Danderyd som ungdomar använde narkotika. Samma mönster finns i Malmö också. Det kan vara så att överklassen håller igång narkotikatrafiken, därför måste vi också sätta hårt mot dem som köper. För det är ur narkotikahandeln som konflikter kommer och det är så gängen tjänar pengar. Försäljningen måste krossas, 42 personer sköts ihjäl och 140 personer skadades i gängrelaterade skottlossningar förra året. De nya KOKAINKÖPARNA i Skaraborg, kvinna i 25-årsåldern som arbetar med personalfrågor. Greps kokain påverkad utanför en krog i juli 2016. Erkände och dömdes i januari 2017 för ringa narkotikabrott under en polisinsats mot narkotika på krogen. Oktober 2017 grips en man i 25-årsåldern på en krog. Han erkänner att han tagit cola och testar positivt för kokain. Mannen arbetar på en annan restaurang, dömdes i maj 2018 för ringa narkotikabrott. En misstänkt narkotikapåverkad man i 25-årsåldern grips utanför en lägenhet i Lidköping. Säger i förhör att han köpt kokainet på krogen Pitchers i Lidköping. Dömdes i juli 2018 för ringa narkotikabrott, greps narkotikapåverkad i mars 2018 utanför krogen Pitchers i Lidköping. Säger i förhör att han aldrig tidigare testat drogen och köpt det inne på krogen. Dömdes i juli 2018 för ringa narkotikabrott, påträffades narkotikapåverkad under en utekväll i maj 2018, berättade i förhör att han blivit erbjuden kokain inne på toaletten. Mannen är hantverkare och profilerad inom idrotten. Dömdes i september 2018 för ringa narkotikabrott, greps narkotikapåverkad i maj 2018, erkände direkt narkotikabrott. Åtalades i oktober 2018 för narkotikabrott. Man i 25-årsåldern, som arbetar inom en kommun, som 2 gånger under 2017 och 2018 stoppades kokainpåverkad. Åtalades i oktober 2018 för narkotikabrott. Man i 30-årsåldern som i förhör uppger att han varit på krogen och blivit så berusad att han inte minns vad som sedan hände. Greps kokainpåverkad. Arbetar som konsult, dömdes i februari 2017 för ringa narkotikabrott. Visa mer, visa mindre.